Hej på er och välkommen till en ny video av Gör det själv instruktioner. Idag ska jag knåpa en enhörning och den kan man använda bra som inbjudan eller som presentkort eller även deko i sitt rum. Och ni ser att jag har gjort en gyllene enhörning med en röd man. Och om ni vill se hur jag har gjort det så stanna här. För enhörning behövs alltså glitterpapper. Jag har alltså gyllen glitterpapper och presentpapper som är också skimrande. En sax, en svart penna, en blyertspenna och någonting som man kan använda för, som öga. Det här är en litet blad utav mossgummi som glittrar jättefint, men man kan använda även en glittersten eller rita ögat på helt enkelt. Sen har jag en limstift även. Och så kan vi börja. Först av allt vänder jag på pappret så att jag ritar enhörning på baksidan. Hur man ritar det bäst, det visar jag nu. Först av allt ritar man nosen. Det är som böj här nere. Och så blir böjen lite bredare. Här saknas halsen. Och halsen uppåt. Min enhörning behöver några öron. Och såklart vore det ingen enhörning om jag inte hade ett horn här. Så, det gör nog inget om linjerna är inte så fina eftersom man vänder på det hela och sen syns det inte, så man kan sudda bort alla linjer som inte är bra. Sen man behöver inte kasta hela pappersarken bara för man ritat inte helt perfekt. Öron skulle kunna vara lite större så. Här kan man göra allt lite rundare. Mannen ritar jag förresten inte eftersom vi ska knåpa ihop den sen. Ja, jag tror jag är ganska nöjd med min enhörning nu. Här ska jag bara förbinda linjerna. Så klipper jag ut det hela nu. Om ni har svårigheter med att rita enhörning så kan man såklart hitta en bild av en häst på nätet och helt enkelt skriva ut bilden och sen bara rita därifrån. Så framifrån ser enhörningen ut så här. Man kan verkligen se att det är en enhörning, eller hur? Nu ska jag rita mun. Och näshålen. Och här ska ögat vara. Så, då ska vi till. Ja, det var lite stort mitt öga här. Jag får klippa till det lite. Det var bättre. Och nu är ju bakgrunden precis samma färg som ögat. Och så att man kan se att det är ett öga så ska jag rita runt hela ögat här. Med svarta. Och några ögonfransar tror jag. Och här kanske även en pupil. Så, då är mitt öga färdigt. Nästa av allt ska vi hålla på med mannen. Jag har lagt på lite lim här längs med baksidan av halsen upp till örat. Och då ska jag nu helt enkelt limma fast presentpappret. Trycka åt det. Och när det har torkat ordentligt kan jag vända på det hela. Och sen kan jag klippa bort det som inte behövs här.
Och även här klipper jag bort det ända så att det bara finns man upp till öron. Och här bakom öron kan man klippa bort om man inte har limmat fast det ända upp i öron eller på öron. Så det här ser väl redan nästan ut som en man tycker jag. Nu ska vi bara klippa till det lite. Ge lite på den. Så, och nu ska jag bara skära några remsor ända till enhörning där. Små remsor. Och en kort tid senare är min man färdig och hela enhörning är färdig. Min glitter-enhörning. Och han är en underbar man verkligen. Man kan alltså hänga upp det nu i sitt rum eller ge bort det som presentkort eller även som inbjudan till något kalas till exempel. Såklart kan man sätta hit även några klitterstenar eller ja, andra deko-idéer som ni har helt enkelt. Ja, skulle ni knåpa en sån enhörning, skriv det gärna ner i kommentarerna. Ja, ge mig en tumme upp om ni gillade videon. Titta in i våra andra videos såklart. Prenumerera på vår kanal och vi ses igen. Hej då!